Hallå allihopa, välkomna till pre-workout snack nummer 38. Jag har blivit lite ombedd att börja dela med mig av min favoritmusik. Och den musik som egentligen ligger mig varmast om hjärtat är just orkestermusik. Även känns som filmmusik kan man säga, men det är ju lite fel. Den här låten heter Guardians at the Gate. Den är gjort av gruppen Audio Machine. Och de här grabbarna tjänar egentligen pengar på att göra trailermusik. Ni kommer säkert känna igen den här när den drar igång ordentligt nu. Och de tjänar miljonbelopp på att sälja sån här. Och de är väldigt duktiga på det de gör. De vet verkligen vilka strängar de ska slå på. Så det här känner ni nog igen, det som kommer nu. Kan höja volymen lite och så sen sätter vi igång. Säger ni? Är det dags att börja? Är det dags att börja? Det tycker jag. Sorry. Ingen keps idag, så ni får stå ut med den här frippen som jag har boxat in lite snyggt här under mina beats. Hej och välkomna. Pre-workout snack nummer 37. Men det här är faktiskt inte innan träningen. Jag är nymasserad och söndertryckt och jag råkade somna i sängen så fort jag kommer hem. Den massagen jag får i mina lår där min knäskada sitter är... Det gör så pass ont så att när jag liksom är klar med den massagen så är det som att jag har kört ett träningspass. Jag ligger liksom och spänner och skriker av smärta och jag blir väldigt trött. Jag skulle behöva ta i en extraction efter massagen känns det som. Men jag hade ingen där så jag stapplade mig hem, hoppade på bussen och åkte hem, la mig i sängen lite, vinkade hej då till Emily och resten är historia. Nu sitter jag i alla fall här. Jag tänkte ändå att jag skulle ta mig tid att spela in. Klockan är... What? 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 Nu stämmer ju inte. Klockan var 9 i Sverige. Men fan, då hinner ju få det här. Jag trodde jag låg jättesent idag. Ah, ja, men vad skönt. Det, eller vissa av er har ju säkert gått och lagt er. Bla bla, sluta slösa tid på det med Mikael och börja svara på lite frågor. Jag vill bara säga att jag heter Mikael Holsten. Och jag vet att det är många av er som har hört den här informationen, men ni ska veta att det är i snitt ungefär 10-20 nya personer som tittar på de här klippen varje gång. Och så är det några som slutar titta på de här klippen, för de är förmodligen less på att bara se frågor och svar. Men det är okej. Okay. Jag heter Mikael Holsten, det är jag som har grundaren och ägaren, om man ska säga, av livsstilsvarumärket Aldrig Vila och Fuck Lagom. Jag gör här någonting som kallas för PVO-snack och det är för att jag ofta spelar in den samtidigt som jag dricker min PVO-breach. Sen sticker jag och tränar så att jag gör det innan träningen också. Pre-workout, där jag dricker min pre-workout. Det här är bland det roligaste jag gör. Jag sitter och svarar på frågor från er läsare och jag har liksom ett kommentarsfält som är fullpackat bara med positiva tankar. Och ni stärker varandra, ni svarar på varandras frågor, ni stärker mig, ni är såna himla snälla människor. Och det är det enda som är viktigt för mig nu i livet. Det är att omge mig med snälla människor och verkligen berätta för folk när ni är snälla. Enligt mig. Alltså, bryr ni inte om vad jag tycker, då spelar inte det någon roll. Men om jag tycker att du är snäll, då vill jag verkligen säga det. Och tycker jag att du är dum, då vill jag hoppas jag verkligen att du får uppleva lite lycka och allting. För att gå runt och vara dum är det väldigt få som vill. Det är oftast... en stämning man befinner sig i. Jag lyssnade på en radioshow där det var en kille som beskrev det ganska fint. Han sa det att
Tänk att du står på en buss och så står du upp och så sitter en person, alltså det är väldigt trångt så alla är hoptryckta. Så står du upp och håller i räcket så här och liksom håller på och åker. Och så är det någon som sitter bredvid dig som kanske sitter med axeln så där. Och när det liksom så stöter den här personen in med axeln kanske lite i din höft, bara lite lätt så här. Så står man där, det är trångt, det är svettigt. Och så bara, börjar man tänka till sig, fy fan vad... Och han reagerar inte ens, att han stöter in i honom. Han reagerar inte ens. Vad liksom, jävla arrogant. Så kliver folk av, den där sätet blir ledigt, så du sätter dig ner. Så fylls det på, så då sitter någon bredvid dig. Och så sen sitter du där, så känner du hur någon liksom, boom, in i din axel. Och du så sneglar upp liksom, alltså fy fan, kan han hålla i sig eller? Och det här händer, och var ärlig med dig själv nu, det här har hänt dig också. Du har switchat roll på ungefär 2 sekunders tid, så har du gått från att vara den ena till den andra. Och det spelar ingen roll, nu var rollerna ombytta och du blir fortfarande lika upprörd. Ta nu samma situation och föreställ dig att du är nykär. Eller att du har fått det där jobbet som du vill ha. Eller att det är helg snart, så du ser fram emot att få hänga med polarna och garva hela tiden. Du är positiv. Du kan stå där och svettas och du bara så här. Och så kommer det lite svett, du bara och så boom så här. Du, boom. Nej, nej, nej. Du står och sjunger med musiken på iPoden. Du bara Så bara så här, så här. Och så när du får ögonkontakt med den som stött ihop med där nere, då liksom så här. Så här, hej, hej. Exakt samma situation, men du mådde bra. Dagen är bra. Så att det är sällan situationen, det är sällan någon vill gå ut och vara arg, utan man kan hantera allting när man är glad. Och fortsätter man vara glad och fortsätter man se fram emot lyckliga saker, så det går inte att stå emot till slut. Det smittar av sig. Folk dras till dig. Du blir magnetisk. Folk vill vara omkring dig för du gör dig glad. Det finns vissa människor som verkligen lyser upp ett rum när de går in i det, och det är just för att vi består av energi. Så att det är så liten del av den mänskliga kroppen som faktiskt består av massa. Om du skulle ta alla människor som någonsin har existerat på den här planeten och så bunchar vi ihop dem. Vi tar bort alla mellanrum som finns, all energi som finns, och så behåller vi bara liksom atomen och så trycker vi ihop allting. Alla människor som någonsin har existerat och existerar idag på jorden. Så trycker vi ihop alla. Allihopa skulle få plats i en tändsticksask. Det här betyder ju att det du ser är ju i princip bara energi. Det vill säga, det som studsar mellan atomer, det som jag är inte, som ni märker, fysiker på något sätt. Men det mesta är energi. Så det vill säga, när du får en tanke i huvudet så påverkar det. Vi kan ju mäta det. Där fick han en positiv tanke. Inser ni då att den där tanken är ju inte mindre verklig än det här bordet som sitter här, eller de här bröstmusklerna som jag har här, eller huden jag har här på min kind, eller det här skäggstrået, eller mustaschstrået, och det här skäggstrået, och den här potatisnäsan, och de här ögonen. Det består liksom av, det är lika mycket materia och material som vad som helst annat. Så att går du in med positiva tankar som bara strömmar omkring det, och läcker ut lite där, och läcker ut lite där, så kommer det och åker emot dig och bara där kommer nästa grej och du åker in där och träffar mig och bara wow, positiv energi, negativ energi, positiv energi, negativ. Det will fuck you up. Det gräver ner dig. Sitt med en väldigt positiv och varm människa länge nog. He will break you the fuck down och kommer få dig att skratta och må bra. Testa att få en kram från någon som är riktigt och liksom true till sina känslor när du har det svårt. Någon som verkligen omfamnar dig till 100%, sluter sina händer omkring dig, trycker sig till dig och bara håller dig i 10-20 sekunder och bara står där och kramar om dig. Alltså, var lyhörda på känslorna som produceras inom dig. Och liksom seriöst, gör det, fan, killar, vänner, var inte rädd för att bara hälsa på varandra och ge varandra en kram. Alltså det är helt sjukt. Vi har skapat en fysisk liksom rörelse som vi gör med varandra. Alltså vi har ju hittat på att kramas. Så att när två människor möts så kramar man om varandra. Och man håller om varandra. Och istället för bara boom, sådär.
ge varandra en kram för att skicka lite energi fram och tillbaka. Testa det bara. Lägg en hand på bröstet eller whatever. Det är ju vi själv som har gjort det till att det skulle på något sätt vara gay, och det är ju livsfarligt och töntigt, och det är livsfarligt och fucking wimpy, och det är ju livsfarligt. Skit i det bara för en sekund och ta det bara för vad det är, att jag vill må bra och du kan få mig att må bra, så kan vi krama varandra lite. Det är inte sexuellt eller någonting, det är liksom känslomässigt. Alltså det är, ja, jag har ju lyxen att jag kan krama min bästa vän i livet, min fru Emily, så jag kan ju så krama om henne, och en del gånger att bara få stå och krama om henne så här, inte kyssas, inte liksom sexuellt på något sätt, men bara kramas. Det gör att man mår bra, och det tror jag tror att verkligen att det är ett sätt för oss att verkligen skicka över information till varandra, att uppdatera och skicka in lite positiv information. Lite rolig information, ungefär som när man tar två Android-mobiler och sätter dem emot varandra för att skicka en bild emellan, så måste vi stå väldigt nära. Wi-Fi-sändningen är för dålig för vår kropp för att vi ska kunna göra det på avstånd. Anyway, välkomna till PBO-snack. Och Aldrig Vila har ju som sagt tillskott Breach, som jag tar två skopor av innan jag ska gå och träna. Och är det så att jag känner mig lite omotiverad och sånt, då är, innan jag ägnar en tanke till då som ska hjälpa mig besluta om jag ska gå och träna eller inte, så tar jag en dosering två skopor Breach och väntar och låter den kicka. Det tar ungefär 10 minuter. Och sen känner jag efter, hur kände du egentligen med det där gymmet? Vill du gå och köra? Oh my god, ja, jag vill gå och träna. Bra, då har man tagit bort lite av det där besvären som man har lagt på sig själv. Kanske har man lite oro över att betala räkningarna, eller att man kanske inte trivs på jobbet för tillfället eller något sånt där. Och det kan behövas lite fokus i huvudet, och den här fokusen har vi i den här burken. Och då tar du det fokuset och så zonar du in på träning, och så får du verkligen tänka på träning i sin renaste form. Och vad betyder det här för dig? Oh, jag känner verkligen för att träna. Ja, men då sticker du och tränar. När du sedan har tränat klart så ser du till att avsluta med kanske 5 minuter riktigt rövjobbig cardio. Stå och snärta repen, svinga kettlebellen, springa löpandet. 5 minuter, hjärtat liksom bara pam, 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 håller på att sprängs, knäcker sig ur revbenen och bröstbenet. Och kommer ut där som en klump som det bara rinner livsvätska ur. Och du sitter där och håller det och bara, oh my god, mitt hjärta, det här är ju helt sjukt. Jag kanske dör nu. Och så sitter du där och så med dina sista andetag så dricker du lite extraction. Och då åker sakta hjärtat in i kroppen igen. Och så återgår vi till att vara en super nice, awesome human being. Eller hur? Och i mitten av allt det här så ska du ju dricka den där BCA, den ska du dricka medan du krigar. Det är ju din ammunition, det är ju den som du... Oh, I need more ammo. Det är ammunitionen under passet när du krigar där ute. Om du ska snacka sån här krig och blod och svett och tårar och fucked up shit som sånt där. Det är det du använder BCA till. Du smattrar på där i passet och ser till att du aldrig har slut på ammunition så att någon kan få in smälla på dig. Och de där, när du, till exempel när du får slut på ammunition, då måste du sitta och vara rädd. Det är när du blir katabol, när dina muskler bryts ner. Men har du lite BCA, då är det bara upp över. Nu skickade Danny ett sms. Och fortsätter du dricka, det är obegränsat med ammunition. Du behöver aldrig vänta på att vapnet ska cool down eller för att du måste fylla på ammunitionen och sånt där. Du har den hela tiden. Du dricker den hela tiden. Go full force. Charge hela tiden. Nog om det. Här till eran vänstra, min högra, så har vi massa frågor. Och de här frågorna finns på aldrigvila.se. Och de här frågorna kommer från läsare, följare till Aldrig Vila. Folk som supportar och gillar det vi gör. Och så har de lite frågor så här, om mat, om träning, om det ena, om det andra. Och jag försöker svara bäst jag kan. En del gånger så vet jag inte. En del gånger så får jag hjälpa min kära fru. Nu är inte hon här, så nu kommer inte jag kunna få hjälp av henne. Men jag försöker i alla fall svara så gott jag kan. Och om inte annat så brukar det väckas lite intressanta dialoger, monologer. Jag tänkte vi fortsätter med frågor. Vi vill ju komma ikapp någon gång. Nu är jag tillbaka på sida 2 igen.
det är omöjligt att komma ikapp med er. Men det makes itself. Det blir ganska solklart så. Eftersom ni ställer så abnormt mycket frågor. Men det är ju kul. Det betyder ju att ni uppskattar det här. Och det är, jag uppskattar att ni uppskattar att jag uppskattar att ni uppskattar. Att jag... Oscar lämnade vi för sitt öde. Till sitt öde förra gången. Och han hade en fråga. Och den frågan löd så här. Jag var hos min kompis och han hjälpte och hjälpte han med sin dator innan vi skulle till gymmet. Jag hade tagit min PVO en halvtimme innan. När jag stod bredvid han frågade mig om jag har damp eller vad det är för fel på mig. För jag stod nästan och hoppade bredvid. Så tack för en riktigt bra pre-workout. Varsågod. Jättekul att du hade den reaktionen. Du har berättat hur man ska utföra korrekt när man kör chins och... Hur stavar du mannen? När man kör kina och lastdrag. Jag antar att du menar chins och lastdrag. Måste säga att det har hjälpt mig jättemycket. Jag får en helt annan kontakt i muskeln som arbetar. Nu till min fråga. Kan du ge lite tips och tricks om hur man kör olika roddövningar till rygg? Samma sak där som med när jag kör alla typer av lastdrag och sånt. Alltså jag lägger tummen på samma sida som fingrarna. Det här kallas för, jag tror det här kallas för false grip. Så där är overhand grip kan jag också heta. Så många greppar ju så. Det är för mig aktiverar för mycket underarmar och tar bort känslan som jag får i latsen. Så jag lägger alltid tummen ovanpå. Så det gör jag även på rodd. Så att jag drar bak så. Jag brukar låta min överrygg krumma lite. Jag brukar låta min rygg gå liksom härifrån. Så lutar jag, brukar liksom låta den krumma. Så att när jag sen gör rodden så rullar jag upp här. Bröstet kommer fram. Syns det? Bröstet är framme. Och så squeeze fram. Och så kollapsar jag helt. Reser mig upp. Boom. Kollapsar helt. Reser mig upp. Boom. Träningsinstruktioner i kontorstolen. Copyright. Aldrig vila. Nu kör vi så här så kan jag se ut som killen från 7-Up. Eller hur? Det var inget skönt, men jag orkar inte ändra nu. Fan vad man längtar till BCA nu, kan inte vänta längre. Den är ju ute nu. Det är som att vi har åkt tillbaka i tiden. Sebastian skriver. Sådär. Kanske inte ens behöver de här. Eller? Ja, vi kör. Tjabba, jag har problemet med att vara otroligt svag i mina latsdrag. Det är helt sjukt och de här frågorna hör ihop en del gånger. Jag är svag tack vare att mina armar tar otroligt med stryk under latsdragen och mina underarmar bränner till förbannelse. Inte irriterande då min rygg tål mycket mer logiskt. Har du något tips på att lösa dessa på schysst sätt? Straps, exakt för den anledningen du beskrev. Det vill säga, din rygg har mycket mer att ge. Men din svagaste länk underarmarna ger upp. Och då kommer det att vara folk som säger, hör du, det där är fusk. Träna upp dina underarmar genom... Men vad fan, vem är de att säga hur du ska lägga upp din träning? Du har ju fakta där. Du vill träna din rygg så att du verkligen får träningsverk i ryggen. Så att den verkligen blir utmattad. Men enligt en massa andra så ska du inte hålla på att fuska med straps. För då tränar du inte underarmarna. Men det finns ett bra mycket mer effektivt sätt att träna upp underarmarna. Än att hålla på att nöta dig i alla former av greppövningar. Fucking nonsens. Kör straps och träna dina lats tills de dör. Sen kan du köra underarmsträning separat. Bra mycket mer effektivt. Tänk om det var så att det är ju isolering som vad som helst. Alltså du vill isolera en muskel och inte låta någon annan muskel begränsa den. Du har kört klart dina knäböj, din ländrygg börjar bli så att du kan liksom inte fortsätta köra den där knäböjen. Så då sätter du in benpress och så sen när du inte gluteus kanske ger upp. Så vill du fortsätta träna quadriceps, ja men då sätter du in benspark. Men så kommer någon jävla kuksugare, ursäkta, och säger liksom, squat, det är det enda du behöver, för jag sitter på the almighty truth. Fuck that, kör exakt som du vill tills du fucking inte kan skicka signaler till musklerna mer. Om det nu är det du vill. Så absolut. Straps. Använd magnesium, straps och så vidare. Jag har frågat lite tidigare och har i dessa frågor sagt tack för en schysst PVO-snack och gör det än en gång. Du gör mina dagar att sitta och lyssna på när hastigheten
När hastigheten i ditt prat bara ökar och ökar och man får spola tillbaka för att hänga med ibland. Men jag förstår varför. Breach är det sjukaste jag varit med om. Toppbetyg helt klart. Så tack så mycket för allt. Och om du möjligtvis skulle vilja ha en schysst PVO-låt så brukar jag köra Turn Down For What, Lil Wayne. Ska vi lyssna på den allihopa? Turn Down For What. Lil John står det här. Oh, drop. Ja. Jättebra. Den här måste ni lyssna på med bas. Jag har ju hört den här. Ja, tack Sebastian. Du snackar mitt språk. Den låten kör jag på repeat tills jag läser på den. Sen har du fått svar från Oskar Armer här. Testa att strappa fast dig. Det är jättebra. Tack Oskar för hjälpen. Vi kör vidare. Denna fråga är troligtvis redan ställt, men kan ha missat något avsnitt, för jag har i alla fall inte hört den. Jag har köpt cirka 10 burkar Breach, 5 gamla och 5 av nya versionen. I burkarna har aldrig funnits en där liten påse som suger upp fukt. Hur kommer detta sig? Har ni löst på annat vis? Vi har inte sett något behov av att ha dem, och vi har inte fått som vi får ingen feedback på att folk har problem med fukt, så länge liksom det inte är ett problem så kommer vi inte stoppa i dem. Vi kommer liksom inte göra oss det besväret, men blir det ett stort besvär och det är återkommande, då är vi snabb att lyssna and we'll get on it ASAP. Så är det verkligen. Åh nej, what the fuck did you do, Mike? You messed with the light. Oh no, let's get it back. Okay. Ska det se ut så här? Nej. Jag vill ju vara snygg. Kan det se ut så här? Funkar det här? Det är dåligt ljus här inne. Man ser inte speciellt fucking vältränad ut. Så. Okej. Så. Ja. Jag svarar på den frågan. Den gången glömmer jag bort vad jag svarar på. Poletten skriver: hej Mikael, här kommer en något konstig fråga, men jag hoppas inte någonting. Hoppas inte att någon tar illa upp för att det ställs, men har det skurit sig på något sätt mellan dig och Divine Justin? Dels har TLC lagts ner och dels interagerar ni inte på samma sätt via exempelvis Instagram-sidor. Vilket kan tyckas vara märkligt och det var så uppenbart tajta för. Jag vill också minnas att du nämnde något om att er vänskapsrelation skulle gå före era professionella och till viss del kravfyllda relation. Mycket riktigt, och jag tycker bara det är rart av dig att ställa den här frågan. Det betyder liksom att du håller koll på oss och du undrar om allting är bra. Allting är bra. Så här ligger det till att under en viss tid av min business så fanns det betydligt mer tid och jag var inte liksom riktigt säker på vad jag skulle satsa på inom businessen. Sen har jag verkligen fått, jag satsar väldigt hårt nu på vissa projekt och jag satsar väldigt hårt på att etablera mitt företag internationellt nu. Och det kräver lite crunch time och jag är skyldig mig själv att verkligen satsa på det här och framtiden för min familj, det vill säga mig och Emily och våran framtid. Justin kommer finnas där för liksom han är en nära vän till mig och Justin jobbar väldigt mycket, typ 10 PT-klienter per dag. Och då blev det så här att den enda extra tiden vi hade var liksom att spela in podcasten. Och det var ju en business grej och den ville ni ha varje vecka. Och då blev det liksom som att jag fick tjata till att den här podcasten skulle bli inspelad. Och där, så det gör lite ont i mig. Och då kände jag, wow, det här får inte låta påverka vår vänskap. Så jag kallade av podcasten, jag blåste av den.
Så att nu sätter vi den på paus och så sen hänger vi när vi känner att vi har tid, och han har ju väldigt mycket att göra och jag har väldigt mycket att göra. Så vi låter det vara vad det var. Sen kommer liksom allting organiskt bara flyta samman. Och så länge vänskapen är äkta och true och real och alla ord man vill använda, så kommer det aldrig vara någon fara. Man kommer alltid liksom finnas där för varandra och hjälpa och stötta varandra. Och jag träffade honom så sent som igår. Sen är det ju så också att det händer ju bra mycket mer i mitt liv än vad som visas på Instagram. Och det är också viktigt för mig att inte liksom hålla på att infusa för mycket privat och allt sånt där i Instagram. Utan det måste hela tiden vara det jag känner för att prata om. Så att det hela tiden är jag. Så att det känns äkta. Så att det känns Mikael. I hope that makes any sense. Ja, men det är ingen fara i alla fall. Men det är väldigt rart av dig att fråga. Erik, fan vad bit du har blivit. Kan du inte slänga upp ett inlägg med dina stats? Mått, armar, axlar och så vidare. Sen har du samma person skriver, fan vilken optikropp du har. Grym förebild när det gäller gymmet. Är själv 189 cm och har naturligt bra genetik för armar, vilket är jävligt snyggt. Dock något sämre när det gäller vader. Vad väger du plus bodyfat? Jag mäter aldrig mitt bodyfat, men jag väger 102-103 kilo just nu och jag är 189-190 cm. Mina armar är kanske 45-46 cm i omkrets. Det är vad de har varit de senaste gångerna jag har mätt. Vader, skitdåliga på mig också. Ja. Jag har inte mätt så mycket mer. Jag kanske mäter någon gång i framtiden, så får ni. Se då. Martin C skriver, hallå Micke, tack för fortsatt bra PBO-snack. Imponerande att orka köra varje dag, men det tackar vi förstås för. Tack själv, jag tycker det är jättekul. Jag skulle inte göra det om det var så att jag kände att jag behövde anstränga mig och det var jobbigt att göra det här. Allt jag gör i livet måste på något sätt vara positivt för mig. Det måste göra mig glad, precis som jag pratade om i början här. Så skulle jag inte liksom tycka att det här var kul, då skulle jag inte göra dem. Och ni skulle märka väldigt tydligt på att jag inte tycker att de här är kul. Det finns liksom ingen direkt ekonomisk vinning i det här. Det är liksom inga reklamintäkter, det är inget sånt. Utan det här gör jag för att jag vill hålla kontakten med er. Jag är väldigt mån om, väldigt, väldigt mån om att höra vad ni tycker, om ni har några idéer. Och så sen om det är så att jag kommer på något projekt eller något sånt där, då finns ju en stor möjlighet att ni, någon av er där ute kanske sitter på en enorm kunskap och så kanske, och så vet, känner ni aldrig vila, ni vet hur stämningen är här, och då skulle ni kanske passa in i våra team jävligt bra, jobba som en konsult hos mig. Apropå det, så är jag på jakt efter en 3D-grafiker som är duktig på att göra animering. Ni har sett när AV-loggan liksom transformar ihop sig. Jag har lite idéer där jag behöver sådana 3D-animeringar till. Så är du duktig på att animera 3D-grafik, så kan du göra några 10 sekunders sekvenser där du gör någonting lite balt med aldrig vila logotypen och det vi står för. Och så kan du ladda upp det på YouTube, skicka en länk till mig. Och är det någon som gör någonting riktigt bra, så är jag villig att gå in i ett väldigt seriöst samarbete med dig. Så att du ska få betalt för mödan och som att du ska få bidra till våra satsningar. Så 3D-grafiker som är väldigt duktig på animation och effekter, snälla hör av dig. Eller lägg upp en liten video, visa vad du kan. Det ska vara intressant att höra din åsikt om mitt problem med nattätning. Så här är det, jag gymmar oftast 5 gånger i veckan och äter väldigt nytt under dagarna. Följer periodiskt fasta och eftersom jag brukar vara ganska vaken ganska sett äter jag mellan 16.00 och midnatt. Detta förstörs dock av att jag titt som tätt konsumera skräpmat på natten. Jag brukar vakna 2-3 timmar efter jag somnat för att vräka i mig det allra onyttigaste jag hittar i köket. Skulle inte säga att jag gör det i sömnen, men är definitivt inte fullt medveten om när det sker. Det är som att tjockisinstinkten tar befälet och hämnas mig för att jag inte tillåter dålig mat under dagen. En teori jag har är att jag inte får tillräckligt med kalorier eller specifikt kolhydrater, men har experimenterat med detta och det verkar inte göra någon skillnad. Förr i tiden har jag sett att jag inte har något onyttigt hemma, men eftersom jag numera bor i kollektiv så funkar inte detta. Vi har gemensamt skåp med ingredienser för bakning, så det brukar sluta med att jag rör ihop någon sorts smet. Alla förslag och insikter skulle uppskattas. Detta är ett problem som verkligen stör mig eftersom jag vanligtvis är så pass disciplinerad med mat och träning. PS, väldigt nyfiken på Breach, men eftersom jag bor i England är det tjafs att få tag på just nu. Kommer dock definitivt köpa en bok nästa gång jag är i Sverige. Du kan be någon köpa i Sverige, så kan de skicka den till England. Alltså pakettransport mellan Sverige och England är väldigt smidig och snabb.
Angående nattätning, jag har aldrig haft det problemet själv, men jag vet ju hur jag däremot på morgonen kan vara riktigt dum i huvudet, och står det typ ett kakpaket framme så kan jag liksom säga, ja men det här, jag måste äta upp, och äter jag upp det nu tidigt på morgonen så är det lugnt. Och sen har ju liksom skuldkänslorna i en gjort att jag har glömt bort att jag äter det här kakpaketet sen på dagen. Så att jag typ tycker att jag har levt en jättebra dag, och den där förnekelsen infinner sig. Jag har aldrig upplevt, som sagt, det du upplever, men jag tycker liksom, jag tycker mig höra om sånt här väldigt ofta. Det är väldigt vanligt. Jag tror inte du är ensam. Det jag skulle kunna tänka mig, det, jag vet inte riktigt vad du säger när du säger skräpmat. För du sa skräpmat, men sen säger du att du gör smet. Och det kan ju jag tycka innebär att du får för lite kolhydrater då. Men skräpmat tänkte jag först rekommendera att du kanske skulle äta mer fett för att fylla det behovet. Det du skulle kunna testa är att äta ännu mer, ännu större portioner innan du går och lägger dig. Sen att du börjar konsumera mycket magnesium innan du går och lägger dig, så att du sover djupare, så att du inte vaknar till liv och vill gå upp och äta någonting, så du sover genom hela natten. Testa det. Sen vet jag inte om melatonin är tillåtet i England, men köp annars det, så hjälper det dig sova. Melatonin är någonting som naturligt produceras i kroppen, så det är inget farligt. Hjälper dig sova tyngre. Jag brukar använda det när jag flyger mellan Sverige och Los Angeles. Då tar jag ganska stor dos melatonin. Och när jag somnar då sover jag verkligen. Och så sen har jag även lite magnesium i kroppen. Men tack för din fråga i alla fall. Jag vill gärna höra hur det går. Testa de experimenten. Oskar Almer skriver: tjena Micke, vill börja med att ge dig ett stort tack för glädjen samt visdomsorden du sprider omkring dig. Jag gillar skarpt sättet du resonerar på, och sättet du ser på livet är fenomenalt. Har senaste veckan lyssnat ikapp på alla dina PBO-snack och ska om 10 veckor hem till Sverige igen för att ta del av allt vad vardagen där hemma bjuder på. Något enormt taggad på att lyfta upp och ställa ner saker igen, för att inte tala om breach och extraction. Inte nog med att du fick mig att upptäcka Joe Rogans podcast, utan jag har även många timmars intressant läsning från BioLane att ta mig an när jag kommer hem. Tack! Har haft problem med min handled i snart ett år, och innan jag får utomlands i oktober så har jag stora problem med smärtor i vardagen. Låtit den vila i 5 månader nu, och ja, ytterligare 10 veckor ska det bli. Bättre, men inte bra än så länge, och jag hoppas innerligt på att Martin på Idrottscenter kan hjälpa mig. Worth a try anyhow. Keep doing what you're doing, because you're doing it right. Cheers. Tack Oscar. Det kändes inte som att det var någon fråga där, men det var ju väldigt fina ord, och du vet ju hur pass rörd jag blir när ni bara skriver snälla saker. Det är liksom, ja, nej, ni är så fina. Jag hoppas verkligen ni förstår det. Jag hoppas att folk i er närhet verkligen uppskattar de ni är, för ni verkar vara så jävla goa. Och fan, om inte du har fått höra det på senare tid, så ta det från mig, Oskar. Jag tycker du är jättesnäll. Nu fick jag ett sms från min fru som frågar: vill du gå ut på en promenad? Men då måste jag svara: jag spelar in just nu. Snart klar. Men gå gärna sen. Det är tydligen jättefint väder. Ja, det syns kanske här bakom mig. Det där är alltså solen som dundrar in genom persiennerna. Jag tror vi har extremt varmt idag. Får jag kolla det? Ja, just nu är det 21 grader och imorgon ska det vara 24 grader. Berättade jag förresten att det var jordbävning i går morse när jag vaknade? Vårt hus är ju lite över typ 5 våningar, och alla sådana nybyggda hus i Los Angeles som byggs, de måste byggas earthquake proof, som man säger, men de är såklart inte proof. Är en stark nog jordbävning så är vi fucked ändå. Men de byggs på en swivel. Så här har du vårat, ska vi göra? Här har du vårat, nej, här har vi marken, och här har vi botten på vårt hus. Så byggs det liksom på kullager, så att vårt hus kan liksom åka så här. Så när marken underskakar så rör sig huset, så att chocken, det vill säga de här plötsliga rörelserna, försvinner som in i en stötdämpare, kan man säga. Så att det gör att en jordbävning är sällan vass för oss. Den är sällan liksom bam, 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 sådär. Utan jag och Emily, vi vaknar. Och jag skämtar inte, alltså, så här ser det ut då när vi sitter i våran säng. I 6 sekunder.
Sen är det slut. Men det är obehagligt. För att den skedde runt 6 på morgonen. Och jag låg och sov, och eftersom du börjar röra så läcker liksom jordbävningen in i dina drömmar. Så det känns som att du har varit vaken hela tiden när den kom. Så du vaknar liksom till i att hela sovrummet åker så här. Och då sitter vi bara så här i sängen, vi reser oss upp och vi bara... Okej. Okay. Den här var på 4,4, 4,6 på Richterskalan. Så den var inte så här monsterstark. Men den höll på väldigt länge. Och det var nära Santa Monica, så den kändes lite starkare för oss. Jag har känt av 2 jordbävningar till innan, så att jag har hunnit med mycket. Ludde skriver lite komiskt ändå att Björn Valdebäck är med i RFs video med tanke på dopingincidenten i OS. Ja. Jag undrar hur du tvättar dina AV-kepsar. Jag sköljer dem bara under en kran och så sen gnuggar jag på framsidan och utsidan. Det ska man ta tvål och gnugga också så man får bort svettansamlingarna i dem. Amanda S skriver, hell yeah, jag gick in på MS Watch för att se igen om det fanns både BCA och Extraction, och det tog ungefär en halv minut för mig att bocka av och klicka mig igenom beställningen. Jag gick såklart även in på Svensk Kosttillskott egentligen på grund av gratispryorna man fick, men eftersom Extraction inte fanns på lager så var det ingen mening för mig att endast beställa BCA. Men sjukt, nu är jag att få mina produkter snart, tack som fan en trogen PVO-snacksföljare skulle veta. Pussa och krama på Emily för att hon helt enkelt verkar vara en av de godaste människorna på jorden. Jag kramar henne varje dag och jag håller med dig. Sen skriver BCA finns på MM, skriver BCA finns att beställa på MM Sport, äntligen! Entusiasm. I like it. Steven skriver, hej, jag har en fråga. Hur kommer det sig att priset är så pass högt som 315 på din BCA? Tror det skulle ligga runt extenspris. Av den enkla anledningen att våran produkt är mycket godare än deras. Och vi har lagt ner mycket mer jobb och energi och kärlek i våra produkter. Plus att vi är ett betydligt mindre bolag än dem och kan inte producera saker tillsammans. De är ett internationellt företag, så vi kan liksom inte riktigt mäta oss. Sen skriver PM, det är 100 gram mer i aldrig vila än extend. Där har vi lite förklaring. En annan förklaring kan vara att smaken sägs vara helt sinnessjuk. Ren och skär gissning, mycket får komma med det officiella. By the way, den är unleashed på MS Watch. Oskar Armer svarar även, den är bara ett par kronor dyrare per portion och deras dyraste produkt när det kommer till tillverkningskostnad. Grym smak och opt-innehåll. Ställ dig frågan om det är värt det där extra kronorna per dag för att ha något gudomligt att smutta på underpassen istället för den äckliga smaken som de flesta andra BCA:erna smakar. Extend är ju helt okej i smak, men våran är mycket godare. Så det finns ju faktiskt BCA-produkter där ute på 400 gram som kostar 449 spänn. Så att, liksom, det beror på vad man jämför med. Vi har en 6-1-1-ratio och det finns ingenting som mäter sig med våra smaker. Alltså, skämt åsido, så liksom, det är verkligen så. Men Rain Man skriver i alla fall, jo, kul att höra att produkterna rullar på så bra. Keep it up. En fråga. Du har ju fått besvara frågor om huruvida dina produkter följer RFs antidopinglistor. Fått kommentarer gällande föräldrar som är livrädda för att deras barn ska få i sig doping. Det som slog mig då var att MS Sports, BCA, XX, kanske alla deras produkter, har ju både GMP och HACCP stämplat på sina produkter. Good Manufacturing Practice som GMP står för. Och sen HAACP vet jag inte riktigt innebörden. Dock till min poäng, tillskottstillverkaren som har GMP-stämpel som jag förstått det innebär att det är minimal risk att dessa produkter skulle innehålla någon form av dopingklassade medel. Och det är ingenting som tillverkaren själv behöver göra. Men det är väl ändå en kvalitetsstämpel på att deras produkter är okej för tävlande atleter. Hur kommer det sig att ni på AV inte får den stämpel på produkten? Vi får den. Vi har inte ansökt om den bara. Att ansöka om alla så här typer av stämplar och allting, det kostar pengar. Och jag vet att jag gör det som kan för att mina produkter ska vara. Så sen säger jag alltid det. Är man väldigt skeptisk och orolig och så vidare, så då ska man inte lita på någon stämpel. Det är ju liksom, åker du dit så åker du dit och då är det liksom kört. Så att den där stämpeln gör ju liksom att de har haft en genomgång i sin manufacturing, that's it, liksom där tar det stopp, de är liksom klara efter det. Men min fabrik tillverkar många av de här produkterna som du ser de här stämplarna på, så att ja, sen tycker jag stämplarna är så jävla fula, jag skulle aldrig vilja smutsa ner den här grymt snygga designen med att ha en massa stämplar överallt på dem, så är det. Detta är på inget vis en kritik. Alltså ni är så fina som hela tiden säger att det här är ingen kritik, jag menar ingen illa. Jag tar verkligen inte så. Ni är jättefina som bara bryr er. Jag tycker ni är skitsköna. Jag vet att inte ni menar något illa. Så tack jättemycket Raymond. Du fick ju mig att svara på en fråga som säkert många fler än dig undrar över. Så det är ju bara positivt.
I övrigt, fortsätt med dina PVO-snack. Det räddar många månader innan man ska bege sig iväg på en föreläsning. Oran skriver, halloj, breachen var awesome. En konstig grej var att det luktade bränt när jag öppnade. Det var bränt i locket inuti. Det är liksom, tänkte bara säga det. Tack för att du förgyller med vardag. Ja, det här har vi gått igenom vad det gäller. Max skriver, Kinix är mycket. Har en fråga angående ert kommande proteinpulver. Är nyfiken om det kommer vara ett vasselprotein? Eller om det mot förmodan kommer finnas hopp för oss allergiker att få vara med och käka av protein. Mysiga kramar, lots of love. Det första proteinet kommer vara whey, men vi håller på att titta på andra protein också. Risprotein, kanske hampaprotein och sånt. Hallå, jag har letat efter en aldrig vila spellista på Spotify, men tekniskt handikappad så hittar jag ingenting. Tack för han. Och då har Marcus skrivit in, klivit in och länkat till hiphoplistan och rocklistan, men så har Simon Moore klivit in och hittat house-listan. Så om ni går in på det här inlägget, det är alltså PVO-snackpaketerbjudandet, scrolla ner i kommentarsfältet till frågan från Jeff, så har Marcus och Simon providat Spotify-listorna. Timmy beställer nyss Cola Crush och en caps, väldigt spänd på smaken, lite besviken på Breach 2.0 Pear-smak, även om det är en av de bättre PVO med PO-erna på marknaden. Men det är väldigt potent PO. Gillar den skarpt. Hoppas BCA lever upp till mina förväntningar. Du är en grym motivationskälla. Keep it up. Taggar din stream också. Tack. Felix R skriver, har du någon Spotify-lista med musik? Rickard, tjena mannen. Har fått olika tips om min magträning. Vill bli starkare och få fram dem tydligare, större. Hur ska jag köra med repset och vikt? En fråga till. Mätte mitt bodyfat, gjorde en 6-punktsmätning eller vad det heter. Mitt genomsnitt var 7% bodyfat. Var ska man ligga någonstans? Vad är optimalt om man inte tävlar och vill se fit ut? Optimalt och inte tävlar och se fit ut, det är ju vad du själv är bekväm med. Det är ingen siffra som någonsin kommer förändra hur du ser ut. Om du ser grym ut med 10% kroppsfett, då ser du grym ut med 10% kroppsfett. Men någon annan, och en annan fördelning på fettet kanske skulle göra att du ser för jävligt ut. Tänk om du hade jättemycket fettfördelning på armar och på magen, men du var ganska tajt över bröst och allt sånt där. Jag menar, du kanske inte skulle vara nöjd för du vill ha tajtare armar. Så procenten, fuck the fucking percent, fuck percentage. För om du går runt och ser ut som du har 10% kroppsfett, så kan du inte vända dem och säga så här: ursäkta mig, jag har faktiskt 8% kroppsfett. De kommer ändå säga, jaha, so what, det ser inte ut så i alla fall. Ska du då gå runt med en tröja där det står 7%? Det förändrar inte sättet man ser på dig. En procent är en mätenhet för att se åt vilket håll det går. Det måste göras på exakt samma sätt varje gång. Gör du det liksom, om en polare sticker och gör det hos en PT och han gör en 3-punktsmätning, sen sticker någon och gör en biosignature Charles Polquin 19-punkts atomkalipermätning, så kommer era siffror vara annorlunda. Och ni kan inte ställa dem emot varandra. Använd den som en måttstock för att se vilken utveckling det sker. Se till att göra det på identiskt sätt med samma person varje gång, så får du i alla fall reda på hur mycket det förändras. Men du får inget definitivt svar. Så att ens ödsla energi på grund av så här, undra vad som är bra att ligga på. Nej, du ska fundera på, undra liksom, vad är det bästa jag kan få till med det här? Det är det du ska fundera på. Det är bara viktigt liksom vad du själv tycker. Vill tacka dig för dina grymma produkter som smakar gott och gör effekt. Fick hem BCA och den var sjukt god och löses upp bra med vattnet. Ingen gruskänsla när man dricker det. Så nu är samlingen komplett. Tack och tack. Tack själv. Tack för en intressant fråga som fick mig att ta upp det här med kroppsfettprocent. Vila lagom, skriver, tja Mikael, älskar dina PVO-snack. Lova att aldrig sluta videoblogga med oss. Det är fucking underbart att bara sitta och lyssna på dig. Jag tränar 3 skapligt hårda tunga pass i veckan, är 19 år. Kör at the moment BCA XX och Whey 100. Jag har länge funderat på kreatin, men jag har inte hittat någon bra källa som förklarar exakt vad kreatin är bra för. Så jag undrar alltså vad som är bra med kreatin och även vad som är dåligt. Om det finns biverkningar. En annan fråga, vad är det bästa sättet att bränna fett på? Kör intervaller, kör lite crossfit-pass i slutet av alla dina styrketräningspass, så kommer du sätta lite extra fart på din kaloriförbrukning. Angående kreatin så är det alltså kreatinfosfat, CRP, som ligger i muskeln, som är liksom den första energiinputen som du använder när du börjar göra explosiv träning. Och det här börjar sedan producera mjölksyra och så vidare, som gör att det börjar svida och du till slut tappar kontakten med muskeln. Fyller du på ett extra stort lager med kreatin, så kommer du ha en större reserv av kreatinfosfat som används i början av den här processen. Så därför prestationshöjande i form av liksom i explosiv träning, styrka och återhämtning.
Sten skriver, tja, diggar din personlighet enormt. Fundera på om det finns nackdelar med att dricka för mycket vatten. Jag själv dricker vatten i mängder varje dag, minst 67 liter per dag. Har lärt mig att vatten är bra och skaffat rutiner på att alltid dricka vatten. Bara under ett träningspass kan jag dricka 1,5 liter. Lever ett vanligt pluggliv så är ingen maratonlöpare. En fundering jag har är att mina vader är gigantiska och då tränar jag aldrig vader. Tränar ben men ingen punktträning med vader. De började utvecklas enormt för cirka 3 år sedan. Vaderna är inte heller muskulösa utan bara stora. Får också krampkänningar jättelätt i vaderna. Vad kan det bero på? Jo, du har väldigt lätt att bygga muskler och dina vader använder du hela tiden bara genom att promenera omkring. Och vid en viss ålder så gick du in i en väldigt anabolt stadie så att du började bygga muskler. Man brukar säga det att de som har stora underarmar eller stora vader har lätt att bygga muskler. Lättare att bygga muskler. Men det behöver inte vara så, men du har förmodligen lätt att bygga muskler. Och det visas i de musklerna som du inte rår för, att du tränar till exempel vaderna då, som du går omkring på hela tiden. Wow, nu håller frillan på att freaka ut. Vi kör på. Ja. Tjena, jag hade snart tänkt att börja deffa och jag ska köra periodiskt fasta. Min fråga är då, vad tycker du om att ta BCAA på morgon och kväll och vilken av dem rekommenderar du mest? Du är så jävla grym. Jag rekommenderar ingen mest, utan jag skulle ta EAA efter mina träningspass. Jag skulle ta BCAA under mina träningspass, jag skulle ta BCAA på morgonen. Tada! Jag har hunnit klart med ett inlägg till. Ska jag gå ut och sola lite med min fru, tycker ni? Det tycker jag. Det tycker jag. Nu kommer den här låten säkert göra så att jag inte ens kan ladda upp den här videon, för nu blir det så här rättighetstjafs på YouTube. Rättigheter, åh, min musik, oh, I do it for the love of the music. Men fuck you om du lyssnar på den på YouTube eller använder den i din video. Oh my god. Som att ni skulle gå in och använda den här fucking videon för att lyssna på den här låten gratis på något sätt. Ah, ja, låten finns på Spotify. Det är DJ Snake and Lil Jon. Turn down for what? Jag heter Mikael Holsten och jag ska sticka vidare nu. Kolla på det här linnet som jag har. Och var kommer du in och flina så mycket för? Varför flinar du så mycket? Jag är glad av sig dig. Va? Jag är glad av sig dig. Du är så brun nu så det är löjligt. Jag har köpt en ny stackarsrörelse. Men seriöst? Fick jag en boob grace på huvudet? Nej, det ska jag. Jag jämförde ditt ansikte. Nej, hon tog mitt feta huvud och tryckte det mot tutten. Jag är klar, där kom hon hem. Du har vad snyggt linne, kan du komma och visa ryggen? Vänta, vi kanske, jo, där är vi bra. Nice! Yeah, well. Ja, hej då. Nej, får mig att se så jävla ful ut. Glöm inte bort att köpa... just det här linnet. Det här är det första gråa och turkosa linnet som någonsin gjordes. Det är alltså testlinnet. Jag har gjort det till en liten grej. Att jag köper faktiskt aldrig nya. Eller jag ger mig själv aldrig nya, aldrig vilda linnen. Utan jag har en av varje. Sen använder jag dem. Alltså, jag vägrar sluta använda dem. Så jag har det första svarta och vita. Jag har det första... vita, röda, vita, blåa, svarta, turkosa och allting. Och jag har dem tills de liksom... Ja, men jag har dem fortfarande. Det här linnet liksom går att tvätta 60 grader liksom hela tiden. Det här linnet har jag haft i 2 år. Och det är liksom det här. Den här långa passformen, ser ni? Kolla, inte fläschen och mage. Kolla, sitter smalt. Titta. Smalt runt midjan. Och helt underbar passform. Helt underbar känsla. De här finns på msports.se tillsammans med alla t-shirtar med facklag om aldrig vila. Så håller ni på att köpa lite tillskott eller bara kläder, så kan ni antingen köpa kläder, stoppa ner lite tillskott om ni gillar våra produkter.
eller är nyfikna på att testa dem eftersom alla säger så fina saker om dem. Sen är det ju så här också att vi har samarbete med andra återförsäljare också. Proteinbolaget, som är vår senaste nya tillskott. Sen har vi Gymgrossisten, de stora jättarna. Gymgrossisten.com, där ni kan hitta alla produkter. Vi har även svenskkosttillskott.se, där om du skriver in aldrig vila i deras kampanjkods eller meddelanderutan när du beställer någonting, så stoppar de i 2 bars och en shaker helt utan extra kostnad. Så att vill du ha lite gratis prylar, så kan du köpa dina grejer på svenskkosttillskott.se. Visa lite uppskattning, för att de visar uppskattning för er. De tycker ni är sköna. Och Morgan, vdn på Svenskkosttillskott, hälsar du till er så mycket. Och hoppas att ni skulle ge dem en chans, att de fick visa att de också kan det här med kundservice och allting som alla andra skryter om att de kan. Tänk på att kundservice är det viktigaste. Döm dem efter det hela tiden. Hur väl tar du hand om mig som kund? Och det handlar inte om att man som kund ska utnyttja sin återförsäljare, men det handlar om att man som återförsäljare fattar att det här är bara en instans, en liten situation. Den här personen är inte nöjd, den här personen betyder den här beställningen väldigt mycket. Så jag kanske ska försöka se i det stora perspektivet och inte hålla på att vara gnidig över, ja, då måste jag skicka en fraktsedel till dig och så måste du packa ihop allting. Så måste vi väga hur mycket pulver du redan har använt här. Och jag vet inte riktigt om jag kan betala tillbaka de här 50 kronorna som det här proteinet kostade. Och så blir man en gnällig fitta, du vet. Så här, riktigt jävla tråkig nolla som sitter och är gnidig. Då kommer ju den personen inte komma tillbaka och handla från dig, givetvis. Skiter ju dig och går vidare. Plus att de har en tråkig historia att berätta om dig. Så var schysst istället. Förstå att livet är längre än just den situationen. Det räcker så mycket längre. Jag har jobbat för flera olika internetbolag, och de som vann var de som tog hand om sina kunder, som fucking förstod smärtan i att inte ha internetuppkoppling för en liten tonåring som vill spela World of Warcraft för tillfället. Bara lyssna på vad folk har att säga och förstå att det är liksom, nej, jag kan inte göra det. Bindningstiden är 6 månader. Jag tänker gräva varenda liten krona ur dig. Så att du skriver ett blogginlägg som läses av 10 000 människor som får mitt bolagsnamn att för evigt se ut som en jävla pajas. Så ja, folk är ointelligenta där ute. Men det är bra, för då får vi bevisa motsatsen. Och vi tillsammans med våra återförsäljare får visa att vi faktiskt bryr oss. Vi bryr oss. Tro mig, try me, I care. Så, glöm inte heller bort att vi har ju e-böcker som lär dig stå på händer och laga väldigt god och nyttig mat. 30 recept med allt från pizza till brownies till allt möjligt. Så många av de här recepten använder helt vanliga proteinpulver när man bakar, och lär dig hur du liksom kan göra en god dessert som faktiskt tillför en stor mängd protein istället för bara massa socker. Och att om sötman kommer från någonstans, kan du räkna med att det kommer från en bra, näringsrik källa. Jag har inte så mycket mer att säga. Vi tar och tonar ut där, och jag vill att ni tänker på det jag sa i början. Att det är väldigt, väldigt viktigt hur du mår här inne och hur du ser på saker. För hur de här utomliggande grejerna påverkar dig. Så sprid. Och som jag alltid brukar säga, glöm inte bort att skicka ett sms. Jag gillar sms. Jag tycker sms är fina. För sms, det plingar till och så får man sitta där och läsa dem i lugn och ro. Så här. Mm. Och så får man sitta och läsa det 3, 4, 5 gånger. Utan att någon... För om du säger det i ansiktet till någon, det har också en jävla effekt. Det är så här starkt för stunden. Men när du säger det i ansiktet på någon, då får man den här lilla pressen att man måste följa upp det. Du måste svara. Du måste liksom komma med ett svar direkt. Så om någon säger så här, fan, du är verkligen viktig för mig. Gud, vad jag uppskattar dig. Då kan det bli så här, tack. Och så känner man typ en press att nu måste kanske jag säga någonting. Men det kanske du inte måste. Och får du ett sms, då kanske du ligger i sängen och så får du ett sms och bara pling, bara, fan, jag måste berätta för dig att bla bla. Så för att sitta där, så kan du bara sitta där och bara le, fånle över vad glad du blir över att den här personen skriver det. För vi ska ju inte liksom humma om det faktum att en social spärr finns ju liksom när du står där inför en vän och sånt. Att det kan kännas lite awkward att bara stå i tystnad sådär. Så skriv till någon polare som du har tänkt på, eller som du kanske börjar tänka på nu när jag pratar om det här, som du känner, fan vad jag gillar den här personen. Undrar, när har jag sagt det? Har jag sagt det till någon? Det kan vara förälder, det kan vara ett syskon också. Det spelar faktiskt inte så stor roll. Men en människa i ditt liv som betyder väldigt mycket för dig, berätta för dem att de gör det. Det är, ju mer man gör sådana saker, desto finare blir relationerna. Och desto oftare tänker man på att vara en väldigt schysst och snäll, ödmjuk människa.
Jag tycker ni är helt underbara i alla fall, och jag hoppas ni förstår det. Och jag tycker de här sakerna är jätteroliga att göra, de här PVO-snacken. Så jag kommer fortsätta göra dem så ofta och mycket jag bara kan. Jag har fått reda på att min dator förmodligen chippas på fredag. Så förhoppningsvis så har jag den. Förhoppningsvis så har jag den i slutet av veckan, annars så har jag den i början av nästa vecka. Och då drar vi igång, då planerar vi in maratonstreamen, 24 timmar. Det ser vi fram emot. Emily kanske är i Sverige då, men då ser vi till att ha med henne via Skype eller någonting under hela den tiden. Och så får ni se till att hon inte får gå och lägga sig. Kanske får vi med Saga också över Skype. Våran kära pitbull som håller på att ränna runt i de norrländska skogarna för tillfället. Massvis med kärlek till er. Sköt om er allihopa. Ha det bra. Det här är Mikael Holsten, eran lilla aldrig vila president. Som tar och chillar ut på en promenad och solar lite.